Hej på er allihopa, och hoppas att ni har haft bra idag. I det här vädret, det har ju varit väldigt fint väder om jag får säga det själv. Nej, det har regnat hela dagen. Men det är väl å andra sidan bra, för då får vi ju äntligen lite vatten. Det har ju varit väldigt kvavt de här dagarna, tycker jag. Det har varit nästan för varmt. Så att man märker ju verkligen att sommaren är här, och sommarlovet börjar ju på torsdag då, nästa vecka. Då är det avslutning i kyrkan, och sen så kanske vi ska ta en glass eller så med våran klassföreståndare, och sen slutar vi då. Ja, idag så tittade vi på film. Våran svenska lärare gav sina betyg till hennes tre då, som hon har. Och de var då i kyrkan idag och fick sina betyg. Så att därför så fick vi slå ihop engelskan och svenskan, och så fick vi titta på en film då med engelska läraren. Och så, och sen så hade vi då idrott, och då pratade vi också betyg och sånt. Och hur man ligger till och sånt där. Och idrotten kommer ju vara både i tvåan och trean också, så vi får ju inget slutbetyg, men vi får ändå veta hur vi ligger till och lite sådana grejer. Och sen var jag nere på stan en runda då. Och ja, det var väl inte jätteroligt att gå i det här regnet. Men ja. Till slut kom man ju hem i värmen, och då lagade jag mat och så tittade jag lite på film. Jag har även varit med T idag, och vi har även spelat lite spel och så på hans dator nu, med hans nya grafikkort och sånt där som han är så glad över. Jag antar att han har redan berättat lite om det. Och han kan väl få berätta om det själv och så, det är lika bra. Men det är vad jag har gjort idag, faktiskt, tills vidare. Och nu ska jag lägga in det här. Och så får vi hoppas att ni har det bra. Och att jag också får ha det bra. Och att, nej men ni får ha det så himla bra i helgen och så. Så ses vi kanske någonstans, någon gång. Ja, hej på er.